Då har vi på Nordic Army Gross en väska att presentera. Built for Athletes heter den. Den har två stycken stora fack. Sen så har den två mindre på framsidan. Och de två mindre har lite kardborre för att fästa märken. Samt mollefunktioner. Mollefunktioner på sidorna. Och två stycken vattenflaskor fickor. På baksidan då så har vi ytterligare ett stort fack. Som är vadderat. Så att det är perfekt för att ha en laptop. Och så har vi två D-ringar. Samt lite spännen. 45 liter är väskan på. Så den är rimlig. Och väldigt funktionell. Den här väskan och många andra bra produkter hittar ni på armygross.se.